Glatning. So, first thing, this Vigotil backer, the finger alti pour sa même hauteur. First, VR historic data. Da vi tav tenant, vi tav season, ou vi check at vaviyuds arid. So, vi satom et trent, vi prover ou glatte eller ou jevne, til feldi variation et ou saison monster. Ok, so, principe. Vi saffur at vi your altify mes statistiques de finesse et que nos statistiques sont arrêtées. Men, idéen ar oubli et que faut mieux faire, galt. Là, de ce même. Vis, vi glatte faut mieux, vi ar en gen omsnit. Ou vi ar en gen tram. Ok? Vis, vi ar en omsnit, de blir alti samme. Så där är det vår största tring. Men vis vi glatte för lite, vi inte bara beskriva vad har skett för. Vi bara skriva igen. Det är bara en repetition av vår historic data. Så om vi går tillbaka på den exempel. Vis vi tar vi glatte för mycket, vi ska ha en genomsnitt. En linje. Rätt, från där till där, ja. Så, icke så relevant. Men, vis vi bara pröver och glatta sen, vi ska ha nästan samma kurv än din historic data. Ja, pointless. Ok. Ja, så i den här och genomsnitt. Så, ja. I den blir att vis vi är en genomsnitt på LP-dagarna, vi är i kunnig information. Okej. Vis vi ser att från 1956 till 1960, genomsnittet blev det cirka 2000 födelser per månad. I New York. Vi lagt ingen tid. Och vis vi ser att ja, vi har en genomsnitt av 2553 födelser i januari där vi det hjälper i kvällar. Så, men vi ser en genomsnitt om någon perioder, få perioder. Vis du säger att ok, vi ska prova bygga upp genomsnitt för var kvart år. Då det kan bli kanske intressant för dig. För det där är du en genomsnitt men som är del. Ok? Så där är det en idé. Så ok, en genomsnitt väldigt få information, bara en tal för alla perioder, noll information. Vis vi bara prøve å følge data, vi har ingen prognos, vi lar ingenting. Men hvis vi ser, ja, klarer å ha en gjennomsnitt over noen perioder, 5, 6, 7, det kan bli effektivt, det kan gi oss mye informasjon. Så, det er det är den idé att glittande genomsnitt är baserat. Så, vad vi gör? Vi brukar ett matematiskt genomsnitt. Okej. Okay. Genomsnitt mellan 1, 2, 4 och 3, det är 2. Okej, okay. 1 plus 2 plus 3 plus 4, del per 4. Okej, okay, så det är enkelt. Så vi gör det. Men vi gör det på en glidande måte. Menar att för dagte vi kör på de en förriga perioder. Okej? Okay? Så vis vi snackar om
Torsdag, vita genomsnitt på onsdag, tisdag, måndag. Och vi delar per number of dag. Okej? Och då är det på vis vita fredag. Vi ska ta ett speciellt för torsdag, onsdag, tisdag. Och vi delar per samma nummer. Och vi fortsätter så. Så där vi är F för forecasts, prognosen. Det är nuvarande tidsperiod. A är aktuell demand, faktiskt ett speciellt. I period T. Och ett N är antal av tidsperiod vi brukar. Så pröva att förstå forskjellen mellan kvartal genomsnitt och glidande genomsnitt. Kvartal vi del tidsperiod per kvartal och vi har en genomsnitt per kvartal. Där vi tar en genomsnitt och den är glid från första period till andra period, tredje period. Men vi tar alltid en genomsnitt för en period. Okej? Så där har vi en glidande genomsnitt. Så det ser ut på en matematik, du checkar bara på matematik där. Det ser ut inte så enkelt, men det är faktiskt i praxis väldigt enkelt. Okej? Så du tar bara genomsnitt av de 3-4 perioder. Det är väldigt enkelt. Så du tar genomsnitt utav speciellt av de 10 föregående perioder. Okej. Där vi har en exempel om tidsserie dekomponering. Okej, dekomponering, c'est de manière att vi vill ha trend, vi vill ha säsong och vi vill ha noise tillfälligt, sorry. Så om du checkar där, vi tog tre glidande genomsnitt, men över olika perioder. Där vi tog fem perioder. Så en, två, tre, fyra, fem. Nästan vi kan nästan tal eller de fem förra perioder. Och där vi kan regna perioder. Och vi ser att den orange kurva följer mycket den historic data kurva. Okej? Så där har vi nu en som är väldigt nära historic curve. Et après, vi tog ett år. Så vi har en glidande genomsnitt över ett år. Så vi startar efter ett år. Okej? Vi måste först ett år för att vi kan regna den första prognos. Där vi tränger bara 5 månader. Okej? Så vi choisir där din forskjell. Och efter ett år, vi har den som är smooth, ja, som följer mindre reaktiv på säsong, mindre reaktiv på tillfället, ja, sorry. Okej, så där har vi en första kurv som följer mycket. Det står fortsatt nu en säsong. Ja, vi ser där på orange, vi fortsätter se säsonger. Där har vi en ting som är lite mer som kanske vi klart och tog av en del av säsonger. Det ser mest på den gröna kurvan. Vi hade först 23 år, 1946, 1947, 1948 och där vi började och regna
trend. Og det noen ting som veldig smooth, som en veldig spennende trend. Ok, det øker bra. Og vi noen ting som veldig få variasjon. I en trend vi vil ha få variasjon, selvfølgelig. Ok, hvis en trend går opp og ned hele tiden, det blir ubrukelig. Ok, så forstått på den glittende gjennomsnitt. Ok. Nå, hva vi kan tenke, ok, hvis... Få se litt tilbake. Hvis jeg regner et spørsmål om den 12 forrige måneder, det spørsmålet om vi får samme informasjon fra alle måneder. Men er det, hvis du starter den 1. januar 2012, er det lik informasjon i januar 2013 eller i desember 2013? Så du kan si, ja, men vi informasjon fra alle måneder eller for i det spørsmål er ikke lik. Vi tror at, for eksempel, bare en eksempel, vi tror at den de akkurat forrige perioder er mer viktig enn de andre. Så hva vi skal gjøre? Vi skal vekke hver informasjon. Så vi har fortsatt en glittende gjennomsnitt. Ingen endring om det. Og vi gir på hver forgående periode en vekk. Ok, så ja, i går vi tar 80% av informasjon fra i går. Vi tar 10% informasjon fra to dager siden. Og vi tar 5% informasjon fra tre dager siden. Og vi tar også videre. Fordi du tror at det blir veldig lik enn i går, for eksempel. Det kan bli en løsning. Så vi har en vekk. Vekk 1, wait 1, wait 2, wait 1. Ok, så det er vekk. En ting til, la summen av vektene skal være 1. Vi kan ikke ha mer enn 100% informasjon. Ok, fordi hvis vi har mer enn 100% informasjon, vi vet at pronos blir feil. Ok, så hvis jeg ser at jeg tar 2 ganger i går som prognos, det blir sikkert en dårlig prognos for i dag. Så summen må være lik en n. Vi vil ikke ha mer enn 100%. Ok, det er point. Så for selvfølgelig, hvis alle vekk er lik, vi kan ta det vekk, og det blir en vanlig glittende gjennomsnitt. Ok, så du ser, ja, jeg skal ta en tredje informasjon fra i går, en tredje informasjon to dager, en tredje informasjon tre dager etter, det blir ikke alt, det blir lik å ta gjennomsnitt over de tre siste dagene. Ja, som sagt, ofte settes vektene slik at siste periode er større vekt. På en veldig enkel grunn, vi får mer informasjon fra i går enn fra 10 år siden, så det er meninger av det. Vanligvis, hvis du jobber med operasjonal nivå, i dag det er veldig lik enn i går, minoring at 2 dager siden, og så videre. Så, som sagt, vanligvis du ser at ja, jeg skal ta 50% informasjon fra i går, og etterpå 30% fra 2 dager siden, og 20% for 3 dager siden. Og der er du 100% informasjon. Ok? Så, det er veldig, veldig lik. Nå, ja, ganske mye matematikk. Så sier jeg, ok, det er en bra idé, men det er dumt. Fordi vi er der, vi har informasjon fra 19,
46 ou petit Newton 60. Ou du coup, il y a même des ganske longues factisques. Ou t'as barre information fradi très siste au renaud, elle est d'une spéciale non du art in Newton 59. So du coup, quand je fauchette au yobe, mais d'un vec tête glitten de genomsnit, je dis ok, il y a meilleure information Igor frat femorsiden. Men po elle période elle existe période. Mais ah, des can bli en chicli guide. C'est vi bigoup. Ting chlicat viar en veket glitten de genomsnit, mais po elle fori période. Photo du andring för visat viar en glitten de genomsnit por en numéro de période, altissime, tout période, très période, tout période. Ou, vi flûte d'un genomsnit. Mais là, vi c'est ok, vi scal prouve au big up en genomsnit, vect, faut dire vi la meilleure information pour Igor. Mais, som den first, pour de l'endroit, vi bar en styrse, mais en da. En une histoire data, mais visuel i Newton 50 du scala faux très haut data, visuel Newton 55 du scala haute haute data au sauvidere. So, idénat vibigo up en vectet glitende over ele meilleur période. Mais chicken de vect. Ele période. So, vi prévoit elle fori prioder inisite. Fordi vi provodera mer information. Vi har ganske mange data. Det blir dumt å bare fokuse på de tre fori år. Ok? Og med problemen, vi må ha single effect. Fordi vi må huske at uansett vi tar hele perioden, sum om alle vekt må være lik til en. Så der er det viktig. Så vi skal se, ok, vi skal prøve å bygge med forskjell på ideen av glittende gjennomsnitt. Med vektet, vi kan ha fokus på de forrige periode, og i samme tid, regne med alle historiske data. Så der vi har en eksempel. Vi ser at informasjonen fra Igor, det 80%. Og da fra to dager siden er det informasjon om 0,64%, og vi kan gå videre sånn. Så at vi kan ha informasjon på tredje gang, 0,8 exponent 3, som er ca. 0,5. Ok? Så, der har vi en formule. Det er den formule. Den biten där, akkurat där, det är väldigt avancerat matematik. Det är för att bli säkert att sum och vekt är lik till en. Ok? Där. Det är, ja, bara... Ja, jag skriver för att det blir riktigt på en matematik mode, men du kan ta det bort av din hjärn. Så der har vi som før som sum fra den første periode til den nåværende periode av etterspørsel med vekk. Ok, så det er samme ting fra første periode til nåværende periode. Hvis vi øker en, da summen skal øke. Vi kan se på som vi kan ta av fra summen den forrige etterspørsel. Ok? Da vi har tok av en som finnes der. Ok? Og vi kan også del per W. Fordi vi har bare en W. Vi har ikke forskjellig vekt, vi har big vekt der på den måten.
Och hvis vi fortsätter sånt, vi tror att där akkurat där a des samme formule ND a des ah via multiplier pour pegasida ou der den del dar a des accurate dar a des accurate f n minus n so plus li vi comme men velde enkelt formula prunus idag n erlegt-il vect pour forer prognose plus état spécial idacté so idag en so fauché pour des so ok som ça dar avi en lik minum so dar vi snak comme exponentiel de latin exponentiel de comme fra accurat fra dar dar vi bruk exponentiel. Och ja, prognos idag. Alltså som vi såg först, det är prognos från igår. En vekt och forskjell mellan förrig prognos och ett spørsmål. Och vi kan skriva det så. Okej. Sorry. Så det är väldigt enkelt och vi tränger väldigt få. Du kan tränga prognos och faktiskt ett speciellt för förrig period. Väldigt enkelt och finut. Prognosen i in varande period är lite till förrig period. Vi bara adjust ett för vad vi tog fel. Akkurat för. Och vi har en liten väg som är mellan 0 och alfa. Det är bara för att det är enkelt, okej? Okay? Så det är glatting genom konstant, den alfa. Så hvis du tar det bort, du ser att prognos idag det är likt än igår. Men glatting konstant gånger 6 Fourier file. Sista ting. Vi tränger, hvis du vill för att begynna, du tränger en först prognos. Regner det, du brukar glittande genomsnitt. Eller du bara sätter en förrig period. Ja, vi må ha en prognos, en första prognos. Så där har vi tre exempel med forskjellig glattning. Så hvis vi tar en glattning 0,1, det mener at vi er veldig nær, vi får veldig få information fra forrig feil, så der har vi stor information fra i går, så vi er neste link enn i går. Med 5, vi er en ting som er litt smooth lite och vill ta 0,8 via en ting som är lite smoother, men vi kan se att vi har fortsatt säsong in i detta ämne. Okej? Andra ting, där vi startar väldigt fort, vi tränger bara en eller två data för att starta. Det är väldigt intressant att se på det. Så på en liten död är väldigt viktigt att ha en nummer som är väldigt hög. Och få väldigt information från vi tog 5 i fjol.